När jag var grabb så bodde jag några år 2 mil norr om Sundsvall, in till motorvägen, en ort som heter Timrå. Ett slags sulfatfabrikernas mecka. Har man bott 18 år 200 meter ifrån en sulfatfabrik så vet man hur det luktar. Det luktar jobb, det luktar pengar och det luktar hockey. För hockey har man spelat på elitnivå i Timrå i många herrans år. Timrå IK har fostrat många fina hockeyspelare genom tiderna. Jag kan nämna namn som Inge Hammarström, Mats Näslund. Listan kan göras väldigt lång. Men under den här perioden när jag var grabb så spelade en riktigt stor hockeylegend i Timrå IK. En slags hockeyns Willie Nelson. Utnämnd till världens bästa back. Mina damer och herrar, Lennart Lillstrimma Svedberg. Det är om honom den här visan.